Mikael Larsson heter jag och driver skogstransport M. Larsson AB. Och vi kör rundvirke för Sveaskog i södra Dalarna. Det finns ju många nyheter på den här nya kranen, tredje generationen. Och de är ju bra, alla nyheter som stödbensbarken är, går ut väldigt långt. Du får ett otroligt stabilt körsätt när du kör kranen. Och även centralsmörjningen underlättar ju jättemycket. Nu smörjer jag bara gripen och stödbena. Och det är ju den automatiska versionen, så att den smörjer i stort sett hela kran. Och fyller du på den här behållaren så räcker den cirka 6 månader. Och den har fungerat klanderfritt under testperioden, så den är vi verkligen nöjda med. Den nya gripen har vi också testkört och tycker att den går betydligt bättre i virket. Du har en längre skänkel och en liten annan vinkel på skänken som gör att den smyger in i virket mycket lättare. Så det är också en positiv ändring. Och sen har vi även räckvidden naturligtvis. Har du kört en kran med dubbelt skjut en gång så vill du aldrig vara utan det. Och den här kranen är ju faktiskt ytterligare lite längre. Och sist men inte minst så är ju smartkontrollen. Epsilons TEC med smartkontroll är en helt nytt sätt att köra kran. Det är lite ovant för en som hållit på länge, men när man väl får in snitsen så gör krankörning lättare. Och även om du som ovan, helt ovan, så tror jag att det här är ett lättare sätt att lära sig att köra kran. Du har ett moment mindre du behöver fundera på eftersom utskjutet sköts automatiskt. På smartkontrollen finns även elektroniska dämpningar för utskjut in och ut och även bommen, så att du kan aldrig köra bommen i topp och förstöra cylindrar och korvar, utan den stannar väldigt mjukt och fint. Så det är också en fördel med smartkontrollen. Även på den här kranen har vi ett helt nytt styrsystem och även en liten större variant av minusbakar. Och minusbakarna trivs vi jättebra med. Det har vi faktiskt väl haft ett längre tag. Och sen även styrpanelen sitter nu uppe i taket. Lite annan placering på den. Och där kan du ju lätt ändra kranen om du vill ha en standardkran eller om du vill köra med smartkontrollen. Jag har haft många Epsilon-kranar under året och det bästa jag tycker är service och feedbacken om man får något problem. Det är någonting jag verkligen uppskattar, så det är väl det jag tänker på när jag tänker på Epsilon och PALFINGER.